Jag heter Dimitar Valtakari och arbetar som forskare här vid laboratoriet för pappersförädling. Jag sysslar för tillfället med tryckbar elektronik på papper. Vårt laboratorium har rötterna djupt in i pappersindustrin. Tidigare decennier låg fokusen på forskning av papper och kartong av hög kvalitet som gav överlägsen tryckkvalitet. Bra tryckkvalitet fordras bland annat i journaler och förpackningar. De är svårare att tillverka, erbjuder globala marknader och hämtar högre vinstmarginaler jämfört med vanligt tidnings- och kopieringspapper. Teknologiska framsteg har omtumlat våra vanor att hämta och konsumera information. Efterfrågan på förpackningsmaterial fortsätter att öka stadigt samtidigt som efterfrågan på tryckpapper är på väg ned. Därför har vårt laboratorium brett ut sitt forskningsområde med att innefatta framtida pappersprodukter. Dylika produkter är bland annat tryckbara elektronikkomponenter eller batterier på papper, intelligenta förpackningar, men även papperskvaliteter med antibakteriella eller bioegenskaper för medicinska och diagnostiska ändamål. Arbetet är tvärvetenskapligt, vilket medför att man bör kunna jobba ihop med forskare med varierande bakgrund. Cellbiologer, biokemister, läkare, fysiker, dataprogrammerare, designers, beteendepsykologer med flera. Jag valde att studera kemi efter gymnasietiden eftersom jag gillar att arbeta med mina händer och lösa problem. Att vara forskare innebär att man bör ständigt kunna utvecklas, vara kreativ, kunna arbeta både självständigt och i grupp ihop med andra forskare. Det är ett yrke som inte begränsar sig enbart till Finland utan medför även nätverkande med utländska kollegor. Det gäller alltså att kunna behärska främmande språk och vara lämpligt utåtriktad och pragmatisk för att kunna leva och klara sig ute i världen bland främmande kulturer. Att forska innebär att man lever framtiden i nutiden. Som forskare gäller det att vara mångsidig, inte ensidig. Alla färdigheter från gymnasietiden kommer i bruk. Uppsatser, föredrag, grupparbeten, språk, historia, kemi, fysik, matematik, konstämnen, allt.